shit. Absolute wank. Shit stains. Holy shit, när revolven var så stark. Shit! Åh, den sjönk. Jag är under båten. Jag är i båten. Jag glider. Nej, jag vill simma igenom. Hjälp mig! Jag vill få en kill härifrån. Fick han! 511 meter! Ja! Men, what? Va? Va? Stab, motherfucker. Dab. Kör han. If you dab, you get stabbed. Här kommer en kill på höger. Börjar känna lite röd. Ha! Räckt! Och Tank Hunter kill! Nice! Emil, jag fick en one shot 2 kill med pistolen. Nice. Spränger huset. Alltså, hjälp mig Emil! Jag hoppade... Men upp på sten... The fuck? What the... Fuck... Det var mycket granater här inne. Aj, han kryper dem.
darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Because a vision softly. Squad limits. Okej. Sprängde mig. Ja, va,